Hallå, är det någon hemma? Jaha. Hej. Klart, hej, ja. Hej. Ninni heter jag. Ja, det heter jag. Ja. Du har någon pryl med dig som vi skulle kika på också. Ja. Nu får du nog förklara. Ja, just det. Det är larmet. Sen där sitter en sprint. Och du kan inte stoppa det för att sprinten är kvar här hos mig, va? Så det går inte att stänga av den med mindre när man sätter tillbaka sprinten? Nej, just precis. Vi spelar upp en liten scenario här och så får... Ja, kom jag och gå. Kom du och gå och så... Nu då, vad händer nu då? Ja, jag bara väntar på att hon ska kasta den. Ja, det var ju faktiskt ganska smart. Ja, det bästa med larmet är ju att det får ju med tjuven. Hon kommer inte undan utan måste kasta ifrån sig om man inte vill ha det här tjutet. Och det vill man ju sannolikt inte. Vad fan? Då ska Gunnel och Maritta också få testa Everts väsklarm för att se vad de tycker. Hon ligger där, ska då. Jävla mamma. Jävla vad det där handlar om den fick du. Ska vi prova om den funkar? Ja, jävla. Kul, va? Ja, det var jävla roligt det. Ja, men den här ska jag köpa med. Och den är från 5 uppåt. Jag säger 4,5 och tummen uppåt, ja. Vilka jävla haggar det är.